eftermiddag den 27 juni 2011. Jag tänkte jag skulle ner och runda till, eller ut i jätten och runda och ta mig lite dopp. Det är ganska så fint väder ju. Lugnare kvittrar och ja, det är underbart. Här har jag Kjell. Jag är på väg till Göteborg. Hallå? Ja, vi ska ta den lilla e-vägen här. Den vinner 400 meter. Och där är det, titta. Ja, så har vi framme. Ja, det var riktigt varmt och gott ute ju. Jag har inte cyklat här. Ska jag bara ta oss lite dopp också. Riktigt fint vatten. Ja, det är så gott idag. Thank you.
Här borta har vi kusthotellet som mormor kommer upp till på fredag är det ju.